Ibrahimović. Vad säger man efter 9 guldbollar? Så inte det finns mycket att säga, utan guldbollarna de talar för sig själva, och jag lever fortfarande min pojkdröm när det gäller fotbollen. Alla de här guldbollarna och priserna jag har fått för, det är ett bevis på att man har gjort något bra. Och man är bra på det man gör, men det hamnar i skuggan för det som hände alltså Claes och Pontus. Jag själv hade en bror som gick bort för några månader sedan i liknande sjukdom. Så det finns ett liv i sidan om som är mycket, mycket viktigare än det här. Så må de vila i frid, och ett stort tack till alla er som hjälpt mig på plan, utanför plan. Utan er är det här inte möjligt. Tack.